Roger Rollover! Puttet två, Patrik puttet hem, bra. Gårdagens vinnare. Big fighter, Peter Ottosson. Min Viking, Mats Johansson. Legendaren av alla, Jan Monkey Svensson, big boy number one. Och det är ledaren i kuppen som ska försvaras här idag, Tor Peter Nyman. En batalj, kom igen nu! Ja, kom igen! Här visar Putte var skåpet ska stå. Verkligen! Vilket underbart ryt han har! Och Peter fick inte till rypan alls. Han var inte nöjd alls. Han slog av. Någonting fungerar inte som det ska. Och vi väntar på tiden här på Putte. Där, men han är tyvärr diskad. Men han gör ju en härlig rypa, så vi gör dem en applåd ändå. Som ni ser så står de och bankar och slår på snitselbandet här i början på banan nedförsbacken där. Och han är alltså utanför med hela sitt däck utanför snitslarna, och då är han obenhörligen diskad. Och då gäller det inte denna tiden. Fruktansvärt fin slutforsering av bestangen här. Fighting, fighting. Kom igen nu! De är lite på hugget idag, grabbarna. Lite nervösa och vill iväg. Jag tror inte vi har haft så mycket tjuvstarter på en och samma dag någonsin. Peter Ottosson, big fighter, vinner detta hit. 12.37 har vi tiden på Peter Ottosson. Kom igen nu, kör vi! Kom igen! Ja, det var oerhörd uppvisning av Putte här. Och det gick inte svägen. Dagens snabbaste tid, full size, Patrik Putte Tembok, 11.21. Kom igen nu! Ja, det var ju Mustangen. Och det är slirigt och det är sladdigt på banan. Det är svårt att komma in rätt inför hopperna här. Stort grattis till helge Jan Svensson! Som den härliga rävan är, så kör han så stabilt och fint med den gamla härliga gröna Mustangen. En alldeles utmärkt tid på Big Fighter här. Och det är bekymmer med att få till det här riktigt topptiderna med Thor, men han kämpar. Och han är duktig på att köra, Peter, men det är slirigt. Stora applåd, Peter Ottosson!
Och det här bäddar ju för en oerhört intressant uppgörelse här i finalen i eftermiddag. Och det tycker vi är roligt att se de här lite mindre bilarna i full size kan rå på de här enorma bilarna. Nu är det race på gång! Bland de bättre tiderna här. 11.71 på Putte. Provar en repa till, tror jag. Ja, Conny, vi ser lite tjuv och rackarspel här nu. Man ser att alla vill köra högerbanan nu och kommer in för att ta den för att få till en bra kvaltid. Är det inte så? Ja, ja, kom igen nu, Roger. Nu kör vi. Han kör samma tid som Thor kör här och det är mycket intressant att se. Med Adanter och Thor kör på exakt samma tid. Peter Nyman i Thor kan hitta på här. Ja, kom igen nu! Nu är det fart. Nu går det undan. Ja, här gick det undan. Nu ska vi se vad vi får för tid på. Ingen är 11-19. Vilken körning, Peter Nyman! Woo! Snacka om att vara jämnt alltså. Två stycken full-size-bilar i den klassen på samma tid. Oj, oj, oj. Samma hundradel. Svensson visar nu var Mustangen, den är bäst. Jajamän. Riktigt fin repa gör här med Mustang. Vi har även Putte Patrik till. Han är på hugget. Och nu ska vi se om inte han kan lyckas få till det här. Kom igen nu! Oj, oj! Oj, oj, oj! Och han lyckas tyvärr inte förbättra sig. Det var förra repan var något snabbare. Men vilken show han bjuder på, vilka härliga lyft, underbart! Ja, jag hoppas ni är hemma nu, här är det drag alltså, inte rackar. Ja, det är helt makalöst, det är helt makalöst. Jag hör inte mig själv, jag pratar här inne kan jag säga. Ja, då undrar om ni hör mig när jag pratar, för om den här micken klarar det, då är det en bra grej. Ja, nu ska vi lina in här. Det här känns riktigt spännande. Nu är det alldeles strax att få de här 1500 hästkrafterna att vråla över startlinjen. Lever
Jag tror det blir blött i tävlingsområden, ja. Stora applåd, Staffan Kotter Hagberg! En stor applåd till Mats Johansson! Ja, där fick han sitt livsresa, den gode Staffan. Och det är så mycket power. Och en sitter fastspänd, så det är bandemän inte lätt att prata i en mick, kan jag tala om. För det är så, en sitter komprimerad som en silleburk ungefär. Faktiskt på vi rammar lite grann av putten, men han klarar sig, tror jag, ganska oskadd ifrån det lilla äventyret. Ja, det var samma problem som Andreas Högberg hade, det gick kardanstången fram. Ja, stor applåd Peter Ottosson, friskt vågat, hälften vunnit. Härligt killet att köra. En vinner ingenting om man inte vågar satsa, det är helt riktigt. Ja, stor applåd till Putte här som gör precis det han ska göra. Han var aningen före Big Fighter när detta inträffade, annars så hade det blivit tvärstopp för honom med. Eftersom han var inne på Puttes bana där, så att det gick bra detta. Jag har aldrig varit intresserad utav sport, utom utav den som är av motordriven sort. Men även det finns restriktioner, ja det är väl klart. Men glöden följer stanna grinner och sällan skådad art. Upp i vall, in i en tall, plunka på däcken, oj vad det small. Bucklit bak och rostigt tak, oj det flöv i växelspart. Tappla försök, i lera och rök. Monster race, monster race. Big blocks och glas, bland bilar i glas. Monster race, monster race. Hockey all ära och fotboll lika så, men ingenting går upp emot en monster race nivå. Monster race, monster race. Man står i depån 5 minuter innan start. Och plötsligt rasar växellådan och då blir det fart. Hitta en på 2 minuter och kan spita på 3. Klart jag alltid staplat all, nu ska ni få se. I växeln fil ut som en kyl och hoppar förbi varenda bil. Gasen i botten och ge vad de tål förbi. Ett monster först i mål. Tappla försök i lera och rök. Monster race, monster race. Big blocks och glas, bland bilar i kross. Monster race, monster race. Hockey all ära och fotboll lika så, men ingenting går upp emot en monster race nivå. Monster race, monster race. Fempunktsbälte, jag ska bli en monstrens hjälte. Rök och damm, höga hopp, jag ska vinna varje lopp.
bältet. Jag ska bli en kompetente rekord. Höga hopp, jag ska vinna varje lopp. Hurra, jag vann varenda hit. Jag hoppar både hit och dit. Ja, jag var bäst i varje kval. Jag vaktar lite grann. Han gör onekligen en fantastisk fyrrepa här. Nu ska vi se vem som är först. Ja, det är bara att lyfta på hatten, för det här var det häftigaste racet till. Klara, nu kör vi, färdiga och iväg, kom igen nu! Ja, det hänger på bra! Visar Tor var skåpet ska stå, en riktig kalasrepa av Peter Nyman här. Då fick han visa och fick ner kraften perfekt, en riktig snygg repa gjorde han här. Och fort gick det. På Tor, stort grattis, och han är så nöjd där inne nu. Och Jan Svensson ska inte vara för besviken, han kommer att gå vidare och få. Ja! Oerhört svårt att se, de var så sida vid sida. Ingen släpper gasen här inte. Precis som Roger har sina på sina t-shirtar, ingen kommer ihåg en figis. Jan Svensson, segrare, vinnare! Mustangen är vidare! Oj, oj, oj. Gubben i lådan, han är ju så otrolig. Applåd Jan Svensson, nu är vidare i stegen. Han tog chansen. Och där ser vi också att banpreparationen har lyckats alldeles utmärkt och att det är lite mer jämspelta banor. Han körde ju vänsterbanan här som var lite jobbig i kvalificeringen här, men det här gjorde han ju galant. Kört så bra idag. Det är färdigt för dig. Kom igen, nu kör vi! Och bara pulveriserar motståndet. Sicken galningare. Det är helt underbart. Han är finalytterare idag. Patrik Petter Tärnbråk. Stor applåd för denna härliga showare. Helt underbart att se. Och mycket väl kämpat Mats Johansson, som får tävla i matchen av tredje pris med Bean Viking. Ja, han tappar ju nästan andan där. Det är helt underbart. Ja, det är ju en show utan dess like. Det står inte snart. Och starten är snart igång. Kom igen nu! Nu kör vi! Det är Tor som tar hem det här.
Men då kommer han bara trea. Han vill ha högst upp naturligtvis, den gode Peter. Nu är han glad. Glad in i bilen där. Och Mustangen Jan Svensson får tävla i metall. Ja, det är så säker Peter Nyman. Han gör aldrig någon misstag med Tor. Det är säkerheten själv. Han är lugn, cool, vet precis var han ska gasa och allting. Så att det är imponerande, kan man bara säga. Jag tar in på Karl igen, Jan Svensson. Återstår att se. Vi har match. Kom igen nu! Häftig målgång där på Midviking som tar tredje platsen idag här efter en oerhört balanserad och fin körning. Och Jan Svensson, stor applåd! Mycket, mycket väl kämpat som vanligt. Fantastiskt ändå. Tvåa igår, fyra idag. Han visar verkligen vad det här gamla härliga Mustangen, att han är med och kan utmana de här stora bilarna. Och stort grattis, Mats Johansson! Tre idag, Midviking! Ja, man tappar andan när man ser de här flyga över banan här. Det är så makalöst att jag hoppas att ni förstår vad ni är med om. Tvåa i denna batalj, Patrik Putte Tembrak i Putte 2. Segrare, vinnare, Peter Nyman i Tor! Härligt kört, gubbar!